Vi var ju inte med den förra säsongen, men den första säsongen som Mobb var med så sopade vi hem den. Och det är det vi ska försöka göra i år också. Åbo kan kalla sig regerande mästare. De vann faktiskt första året, men vi har vunnit Big Five alla år. Så att, välkomna! Nej, abborre! Han kom och tog! Jättefin abborre! Poja! Ja, det här är en tanker. Han är ju helt jävla galet. Helt jävla galet. Den här är tungung jämfört med den andra. Åh, oh, den är fin. Bra, ta det lugnt bara, ta det lugnt bara. Åh, oh, just det! Den är riktigt fin den här. Oh. Ja! Oh, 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 oh. Yes! Åh, oh, vad gött! Nej, det är inte sant. Det var inte roligt längre. Det finns liksom inte på kartan. Varför kan inte något av våra gameplans liksom gå bara hand i hand liksom? Adrian Lundberg! The Perch Slayer som vi kallar han. Ja! Åh, fy fan vad skönt! Bra, Emma! We'll be right back.